Astrid Lindgren skulle fylla 108 år imorgon. Och man kan fira det genom att ställa sig utanför Dalagatan 46 i Stockholm där hon bodde. Eller gå in som Maria har gjort. Över till Maria Forsblom. Tack för det, Jenny Steffo. Ja, för det är första gången nu som de öppnar upp Astrid Lindgrens hem. Och jag måste säga det, det känns stort att få vara en av våra mest älskade författares hem. Och vi har dessutom med oss dotter Karin Nyman, vilket gör det ännu härligare. God morgon! God morgon! God morgon. Tack för att vi får komma. Nu, just där vi är nu, i sovrummet och framförallt sängen, hade en väldigt central roll för Astrids författarskap helt enkelt. Ja, på det viset att hon skrev i sängen på morgnarna. Hon skrev ju stenogram. Det, ja. Och blixtsnabbt gick ju det. Och hon kunde göra det medan hon låg raklång, mer eller mindre. Men skön arbetsstil ändå, måste man säga. Ja, jag tror att hon verkligen tyckte att det var väldigt skönt. Så att, ja, sängarna som hon har haft i sitt liv, ja, olika, de har varit viktiga. Och det är så fint, man ser att allt är intakt. För att här har hon till och med lyckats skava sönder mattan. Så att man tänker, ja, morgonrutinen var samma. När hon klev upp så här i sängen så blev det lite extra nu. Ja. Ja. Vi går vidare i den stora lägenheten där ju du också har bott många år i dina liv. Ja, eller många år, ja, helt enkelt. Ja, många år. Många år. Ja, och här kan man säga att Pippi föddes i den här sängen, eller hur? Ja, det, man måste ju säga det eftersom det var min säng. Då stod den där inne där vi nyss var, för då var det mitt rum. Men när jag var 7 år så hade jag den här sängen. Mm. Och låg i den och var sjuk länge. Lungsjuk är väl för mycket sagt, men i alla fall. Fick lov att ligga till sängs hela tiden. Mm. Och blev uttrött på det och tjatade på min mamma att hon skulle underhålla mig då. Och det var även Karin som har kommit på namnet just Pippi Långstrump. Men Karin, kom, vi går vidare. Och jag tänker, hur kommer det sig att ni har bevarat lägenheten precis som den såg ut, så som när Astrid gick bort 2002? Ja, vi tyckte ju att det nog skulle kunna vara intressant för människor att se hur hon, ett författarhem som det här var. Och vi ville gärna slippa också att börja skingra det. Det var skönt för oss också att få ha det som det var. Och nu är ni väldigt spända, förstår jag, att när allmänheten också ska få ta del av det. Ja, det ska bli roligt att se vad allmänheten tycker. Vi har ju haft små visningar i alla år sedan hon dog själva. Men nu blir det lite mer för alla. Det blir väldigt bra. Tack så mycket för den lilla rundturen. Det finns ju mycket mer att se, men då får man alltså komma hit på någon av visningarna som börjar den 18 november. Och jag tycker att det är otroligt härligt att få vara här. Steffo, jag vet, du har ju också varit här. Vad tyckte du om hemmet? Ja, när jag var där så var Astrid där också. Och därför såg jag inte så mycket av hemmet, men Astrid var fascinerande. Och gott kaffe fick jag.